Nej men då var det dags igen då. Hallå allesammans, varmt välkomna ska ni vara tillbaka till kanalen. Det var fett länge sedan vi sågs. Typ i november senast tror jag la upp min senaste FIFA-video och den senaste videon. Jag har haft en break från FIFA, jag har inte tyckt att det varit speciellt kul. Och det kommer typ några perioder i FIFA-året där jag inte tycker att det är så jättekul. Det blir lite enformigt och jag vill inte spela sådär supermycket. Så jag har tagit lite break, nu har jag kommit tillbaka igen, spelat lite matcher. Jag spelar lite Weekend League, jag spelar lite Pro Clubs och lite sånt där. Så att, det börjar bli roligt igen. Så ni kan förvänta er i alla fall lite videos, jag vet inte exakt hur mycket, men lite grann i alla fall. Den här helgen spelade jag faktiskt Weekend League dessutom. Det gick väl så där. Jag spelade inte alla matcher som vanligt, utan det är sällan jag gör det. Men vi spelade i alla fall upp till 11 stycken vinster, så det blev en silver 1. Jag vet inte om jag kommer lägga upp några rewards videos med tanke på att jag bara kom silver 1, plus att jag inte kommer spela så mycket rivals, så det blir väl typ rank 3 där skulle jag tro. Men jag tänkte i alla fall visa hur mitt lag ser ut. Det var ju väldigt länge sedan vi gjorde en sån video, och jag har gjort lite justeringar till mitt lag faktiskt sen vi såg senast. Jag tänker att vi drar inte ut så på det så jättemycket, utan vi hoppar direkt in i videon. I målet så har vi Ter Stegen. Jag har spelat 389 matcher med Ter Stegen, och det är nog en av de bättre målvakterna jag har spelat med. Tanken är att jag ska försöka hinna göra klart Van der Sar tills på fredag, för då försvinner Icon Swaps och det blir nya. Jag har några tokens kvar att fixa, vi får se om jag orkar göra det, annars så skiter vi i det. Men Ter Stegen, riktigt bra. Har ni inte spelat med honom så gör ni bort det. Det är ett av de bästa korten på spelet i målet enligt mig. Jag har hört att Van der Sar ska vara nice också, så jag tänker att vi kanske hinner göra honom också, med tanke på att han får en bra länk med Van Dijk, som är en liksom uppgradering till laget som jag tänkte att vi ska göra i framtiden. Som högerback så fortsätter vi spela vidare med Nelson Semedo, också en av de bättre högerbackarna. Väldigt, väldigt snabb, bra, pålitlig, bra work rate, medelhög, 458 matcher, ett mål kämpar vi där om. Men ett bra kort. Semedo har väl de flesta spelat med också, misstänker jag. Länkar upp bra med mittbacken som är länglet såklart. Det är ett kort som är sjukt OP, som ni ser. Jag spelar 366 matcher. Jag tror de flesta har spelat med länglet om ni har spelat FIFA 20. Ett av de bästa mittkorten som var sjukt billig i början, sjukt OP. Men tanken är att vi ska kunna byta ut honom mot Van Dijk. Vi får se hur mycket coins jag behöver egentligen efter Weekend League belöningar. Van Dijk är ganska dyr, plus att jag behöver byta ut Semedo då i så fall, och det blir mot ett annat kort som jag tänker vi kan ta någon annan gång i framtiden. Men länglet i alla fall, nästa uppgradering i laget, och tillsammans med honom så spelar vi med, gick för ett fel håll, vi spelar med Rafael Varane. Samma sak här, sjukt OP-kort, 229 000 betalar jag för honom, 167 matcher, inte spelat lika mycket matcher med honom, men fortfarande ett av de bästa korten på spelet och mittbackspelet, speciellt för de här coinsen. 85 rated, sjukt OP, alla vet hur bra Varane är. Så mittbackarna och ytterbackarna är väldigt, väldigt bra i det här laget. Och på vänsterbacken så har vi Futmus, Ferland, Mendy. Det bästa vänsterbackskortet på hela spelet, hands down, det bästa som jag faktiskt har spelat med i år. Har prövat ganska många kort nu ändå, men det här är nog det bästa vänsterbackskortet. Han har ett 85 rated kort med 93 pace, 70 skott, 80 passning, 84 dribbling, 80 försvar, 86 fysik. 4 stjärn i finter, 5 stjärn i felfot, vilket är sjukt underskattat faktiskt på en ytterback. Hög medel work rate, kanske hade kunnat varit lite bättre, men det är bästa kortet. Jag ångrar inte en enda sekund att jag gjorde det här kortet. Ni som inte gjorde det här, ni gjorde bort er. Det ger oss alltså en väldigt, väldigt stabil backlinje. Vi tar och flyttar upp på mittfältet där vi har Butra Gwenyo. Gjorde honom i Icon Swaps, 87 rated med 90 pace, 86 skott, 75 passning, 89 dribbling. Försvaren, fysiken, det är sådär. Men 3 stjärn i finter, men det märks faktiskt inte så jättemycket i år. Inte finter så jätteväl användbara. Med skottfinter, dragback, så då funkar det här kortet väldigt, väldigt bra. 5 stjärn i felfot är väldigt, väldigt bra i år, som de flesta vet. Det är bra, man kan nästan skjuta så fort man kommer in i boxen. Första stolpen, bortre stolpen, och då är 5 stjärn i felfot väldigt, väldigt användbart. Spelat 115 matcher med honom, 90 mål och 53 assist. Spelar honom som striker, jag tänker att vi visar sen, eller jag visar sen hur vi spelar in game också såklart. Vidare på mittfältet så har vi N'Golo Kanté, och det här kortet köpte jag för väldigt, väldigt länge sedan. 400 000, har fortsatt spela med honom. Jag kan inte riktigt ersätta honom heller, så då får han vara kvar. Betala 400 000, 296 matcher i klubben, 18 mål, 43, 48 assist till och med. Han gör ganska mycket assist, gör en del mål också. Förvånansvärt många mål för att vara en defensiv mittfältare, eller ja, han är ju CM i mitt lag, spelar han 4-4-2, men det tar vi senare. Väldigt bra kort, har väl gått ner väldigt mycket i pris, så jag tror man kanske får Kanté för typ 200k någonting nu. 400 000, han har spelat länge i klubben, så klart så kommer man tappa lite coins på det. Sista spelaren då på mittfältet, som egentligen inte är mittfältare, men så har vi Player of the Month, Ben Yedder. 88 rated kort med 89 pace, 89 skott, 84 passning, 90 dribbling, 45 försvar, 67 i fysik. Hög work rate, 4 stjärniga finter, 5 stjärniga felfot. Därmed 40 matcher, 28 mål, 20 assist.
inte sådär jättenöjd med det här kortet. Gjorde honom för typ 350, nästan 400 000. Var väldigt hög, hade väldigt höga förväntningar på det här kortet. Mötte honom flera gånger i Weekly League. Han var jättejobbig att spela mot. Han har ju den där femstjärniga felfot, samma där. Så Butragueño och Ben Yedder på topp. Båda femstjärniga felfot, vilket är väldigt viktigt i år. Men fortfarande lite besviken på det här kortet. Har inte riktigt fått det att bli lika OP som jag trodde att det skulle vara. Det är fortfarande ett väldigt bra kort. Men när man kollar på de här statsen och hur mycket jag brukar ha problem med att spela mot honom själv, så att jag förväntar mig mer av det här kortet än vad jag har fått ut än så länge. Spelar honom som sagt i en striker-formation, så det borde inte vara några konstigheter att han ska få sina mål. Men som ni ser, helt okej stats ändå. 28 mål, 20 assist, får ändå klassas som helt okej när han spelar med liksom en annan striker också. Han kanske passar bättre som ensam striker, jag har ingen aning. Nu spelar han i en två variants formation, de är två anfallare. Har väl funkat sig så där, men vi får väl se. Förhoppningsvis så börjar han göra lite mer mål i alla fall. Och på ytterpositionen, och den första ytten av våra spelare. Och det första ytten då, så har vi Bernardo Silva, minnesvärda ögonblick. 91 rated kort med 90 pace, 86 skott, 89 passning, 96 dribbling, 54 försvar, 73 i fysik. 4 stjärniga finter, 3 stjärniga felfot, vilket inte är sådär jättenice. Hög work rate, vilket är nice. Han jobbar hem faktiskt ganska mycket. Vänsterfotad, brukar ha lite problem med vänsterfotade spelare, men funkar faktiskt helt okej med det här kortet. 105 matcher, 28 mål och 25 assist. Är väl inte sådär jätteinvolverad med tanke på att han spelar en höger mitt i min 4-4-2 variant. Ni som har spelat med 4-4-2 vet att man kanske inte får ut sådär jättemycket av sina yttrar i den här formationen i alla fall. Alltså de är med i spelet, men man får inte lika mycket poäng av dem som om man skulle spela dem i en liksom i en höger ytter, säg en 4-3-3 eller. Utan de är mer involverade i spelet, men får inte lika mycket assist och mål, utan då är det ofta dina strikers som gör ganska mycket mål. Jag tror det är ett ganska gemensamt problem för de som kör 4-4-2, att man inte kanske får så jättebra stats på sina spelare. Men de är involverade i spelet. Bernardo Silva påminner lite om Messi. Jag kunde göra det här kortet ganska billigt, typ 150k eller sånt där. Så jag valde att göra det faktiskt med mycket untradeable. Så det är nice. Alltså det är ett bra kort. Jag kan inte säga så mycket mer. På strikerpositionen då, så har vi Roberto Firmino, 88 rated i ett rött kort. 80 pace, 85 skott, 84 passning, 90 dribbling, 63 försvar, 81 fysik, 5 stjärniga finter, 4 stjärniga felfot. Och då kanske ni undrar, vart spelar du Firmino någonstans? Jag spelar faktiskt honom som CM tillsammans med Kanté. Han funkar ändå helt okej. Jag fick det här röda kortet ifrån guld 3 och jag tänkte att jag måste ju spela med det här kortet. Jag kan ju liksom inte sätta honom på bänken. Så han får alltså spela CM faktiskt i en 4-4-2. Jag vet att det går att spela hans Scream-kort som CDM. Eller CM, jag vet att Jonkan gör det just nu. Men alltså det här kortet har inte lika bra försvar. Det har inte lika bra i de defensiva statsen. Så 59 brytningar, 80 nickprecision, defensiv, inte så jättebra. Ståtacklingen är sämst, glidtacklingen är ännu sämre. Men han har bra 90 kortpass, 79 långpass, inte så superbra kanske, men bra blick, bra rörlighet och så vidare, bra avslut om inte annat. Så han kommer upp, gör lite mål faktiskt. Och ja, helt okej kort. Alltså jag vet inte, man ska väl egentligen spela det som CAM. Jag spelar som CM, det får duga helt enkelt tills vi hittar något bättre. Men 9 mål och 7 assist på 43 matcher, inte spelar så där jättemycket med honom. Men ändå ett helt okej kort, ett bra rött kort. Typ det högst ratade, mest användbara röda kortet jag har packat i år. Och den sista spelaren i laget, då har vi Neymar. Jag bytte faktiskt ut honom nyss inför helgen då, från Mbappé som jag spelade med innan. Jag är lite kluven, jag tycker nog kanske att Mbappé är lite bättre faktiskt än vad Neymar är. Kostade mig ändå 587 000. Han har ett 92 ratat kort med 91 pace, 85 skott, 87 passning, 95 dribbling, 5 stjärnig finter, 5 stjärnig felfot, 2 mål, 5 assist på 16 matcher. Inte sådär superbra. Spelar såklart honom som vänster mitt i laget. Och så här ser alltså laget ut i sin helhet. Så här startar jag en game. Alla spelare har full kemi såklart. Och på bänken har vi faktiskt Bruno Fernandes, som jag packade i mitt Twitch Prime pack. Inte spela en enda match med honom, men ser ut att vara ett väldigt, väldigt nice kort faktiskt. Bänken då, så har vi Adama Traoré. Vi har Kent Agent. Men så här ser alltså i alla fall laget ut. Och vi gör så här när vi spelar in game. Då väljer vi taktik. Vi går till balanserat och offensivt. Och så här spelar vi alltså en game som jag sa. Vi spelar med backlinjen är ju såklart som den är. Så här ser mittfältet ut. Bernardo Silva till höger, Kanté till höger på innermitten. Vänster mitt på innern kör vi Roberto Firmino, Neymar på vänster ytter, Ben Yedder och Butragueño på topp. Anvisningarna då på mina spelare är Ben Yedder och Butragueño, smyg in bakom backlinjen, annars kör jag dem på balanserat på resten. Bernardo Silva och Neymar kör vi stanna offensivt, annars kör vi resten på balanserat. Och på mittfältet så kör vi Kanté stanna i försvar vid anfall, vi kör balanserat på Roberto Firmino.
Ytterbackarna stannar i försvar vid anfall på båda såklart, så man slipper bli sönderkontrad. Och så där ser alltså laget ut. Det var en liten uppdatering på mitt lag. Innan vi avslutar dagens video så ska vi gå och göra en liten SPC också som kom tidigare. Jag har gjort klart den, jag ska bara skicka in den tänkte jag, så att ni får se lite pack också, så ni inte bara tittar på den här videon för att se en SPC liksom. Eller få se mitt lag såklart. Det kom en Lionel Messi play of the month. Vi fick en Alexandro minnesvärda ögonblick. Och vi har det där 3CG-kortet, ser ganska nice ut. Inget som man kanske gör, men ändå, det ser nice ut. Vi har 11 gäng alltså. Vi har Davinson Sanchez också. Ser ut att vara ett väldigt, väldigt bra kort, men inget som är, liksom lockar mig att göra med tanke på att han är svår att länka upp. 11 gäng, man får alltså ett sällsynta spelare, handelsspärrat paket. Ganska tråkigt ändå. Men det här är alltså det laget man behöver lämna in. Max 7 ligor, max 2 spelare från samma liga, max 1 spelare från samma klubb. Minst 5 sällsynta spelare eller UEFA Champions League. Ett rating på 80, en lagkemi på 85 och som ni ser så har vi alltså en betyg på 80. Vi har 93 kemi. Vi tar och skickar in den här truppen. Jag vet inte, det kostar mig kanske 10k att lämna in den här truppen kanske, men det är värt det för ett 50k-pack. Tyvärr så är den tradable. Lite tråkigt faktiskt. Men vi hoppas på att kunna få någonting bra i det här packet i alla fall. Hoppas att ni gillade den här videon. Hoppas ni är taggade på att se lite videos från mig också såklart. Det är många som har frågat vad som har hänt med min kanal och så vidare. Jag har inte slutat, utan jag har bara tagit en liten paus från FIFA. Och det händer ibland, så är det. Men vi tar oss 50k-packet. Kan vi få någonting? Det är de här jättetråkiga spelarna ute i packs också. Vi har i alla fall en border, ska vi se. Kan det vara någonting fint? Det är en walkout också. Det ser ut att vara en inform walkout. Det är, det är han. Jag packade honom flera gånger. Vet han stängs eller vad heter han? Jajamän, 84 rated, det är en walkout. En 84 rated inform. Tyvärr så är han tradable, men det kan ju gömma sig någonting fint här bakom. Vi tar och skippar det paket, kom igen. Let's go, kan vi få någonting bra i det här paketet bakom? Det är 2 informs ändå, men det här är ett bra 50k-pack. Vi har stängs, han går för lite över 12 000, så han är typ discard. En Bocani, också discard, 82 rated inform. Vi har en Jorginho, en Lecomte. Ja, men det här är ett ganska bra 50k-paket ändå. 84 rated inform, 82 rated inform och en 83 rated Jorginho. Men det får ju klassas som helt okej. Vi får också lite spelare som man kan ha till SPCs i framtiden. Vi skickar det såklart till klubben. Och så får jag tacka så hemskt mycket för att ni kollade på dagens video. Glöm såklart inte att lämna en like om ni är taggade på att det kommer lite mer videos i framtiden. Tack så mycket för att ni kollade. Tack så mycket för att ni har stannat kvar på kanalen. Subbat fortfarande. Ha det bäst hörni. Vi hörs. Tjabba.